Nästa. Vi har adar. Så har vi 0,5 upphöjt till 2. Det betyder det är 0,5 multiplicerat 0,5. Så har vi 5 gånger 5 är ju 25. Men vi har 2 decimaler. Så vi måste ha också 2 decimaler. Då är det 0,25. B. Då har vi 36 upphöjt till 0,5. Och det är exakt samma sak som 36 upphöjt till 1,5. Men 36 är också samma sak som 6 upphöjt till 2. Så har vi upphöjt till 1,5. Så har vi 6. Därför att 6 upphöjt till 2 multiplicerar med 1,5. Så har vi bara 6 kvar. Den här blir 1. Okej. Eller ni kan göra så här. Som jag har berättat innan också. Har ni a upphöjt till 1 genom n är lika med n roten ur a. Så har vi roten ur. Det här betyder roten ur. Andra roten ur. Man skriver inte 2 där. 36. Så vi vet att roten ur 36 är 6. Okej. Nu C. Nu börjar det. En annan penna. Se där. 8 upphöjt till 3 är lika med. A upphöjt till en tredjedel. Så har vi 8 upphöjt till 3 multiplicerar med en tredjedel. Så den här blir 1. Alltså 3 gånger en tredjedel är en hel. Så har vi bara 8 kvar. Okej. Och sen det. Då har vi 16 upphöjt till negativ 0,5. Många elever blir förvirrade på den här. Kom ihåg att den här delen som jag ringer in nu. Den här n där är positiv. 1 dividerat med n är positiv. Inte negativ. Så vi måste göra den här först. Den här principen så här. A upphöjt till negativ x är lika med 1 genom a upphöjt till x. Vi måste göra det först. Okej? Så vi måste ha den här. 1 genom 16 upphöjt till 0,5. Det blir positivt istället. Så det här betyder att vi har 1 genom 16 upphöjt till 1,5. Men 16 är ju 4 upphöjt till 2. Nej, det ska vara 1 genom. 1 genom 4 upphöjt till 2, det är ju 16, upphöjt till 1,5. Den där 1,5 där. Så har vi 4 upphöjt till 2, multiplicerar med 1,5. Och det är ju 2 halvor är ju 1. Så har vi bara 4 kvar. Eller ni kan göra det här på det här sättet. Så har ni 1 genom roten ur. Det är 0,5 eller 1,5 roten ur 16. Och ni vet att roten ur 16, nu ser jag att jag har gjort fel där. Det ska vara en fjärdedel. Jag ska sätta bort så att ni blir inte förvirrade. Det ska vara 1 genom 4 upphöjt till. Och sen har vi, vad blir det? En fjärdedel svaret där. Därför här är det ju. Roten ur 16 är 4. En fjärdedel. Jag gör ett tabbe där.